Har du någonsin tänkt på varför vissa problem i samhället bara aldrig verkar försvinna? Idag ska vi testa en tanke. Tänk om vi, när vi försöker förstå de här problemen, faktiskt letar på helt fel ställe. Vi ska zooma ut, alltså verkligen zooma ut, bort från individen och istället titta på de där stora, nästan osynliga krafterna som formar våra liv. Det är ett perspektiv som faktiskt kan förändra hur du ser på, nästan allt. Okej, för att göra det här konkret, tänk dig det här scenariot. En 22-åring använder ett tramadol, ett starkt smärtstillande, för att hantera sin vardag. Den första och kanske enklaste frågan att ställa är ju vad är det för fel på just den här personen? Varför gör han de här valen? Men är det verkligen hela historien? Här ser vi tydligt två helt olika sätt att tänka. Till vänster har vi de individuella förklaringarna. Det handlar om nyfikenhet, psykisk ohälsa, grupptryck. Förklaringar som lägger ansvaret på personen själv. Men titta till höger. Här zoomar vi ut och ser helt andra saker. Fattigdom, ett stenhårt prestationssamhälle, arbetslöshet, segregation. I den här genomgången, då väljer vi att följa den högra vägen. Vi ska se vart den leder oss. Så, hur gör man det här då? Jo, man kan säga att vi byter verktyg. Vi lägger undan förstoringsglaset som bara ser individen och plockar istället fram vidvinkelobjektivet. Det är dags att se hela landskapet, alltså de stora mönstren och de strukturer som formar oss allihop. Och själva kärnan i det här sättet att tänka, det är begreppet sociala strukturer. Tänk på det som spelreglerna i ett spel vi alla deltar i, vare sig vi vill det eller inte. De här reglerna och mönsterna styr hur vi beter oss, allt från hur vi pratar med varandra till vilka chanser vi får i livet. De finns där, oberoende av oss som individer, och de skapar både möjligheter och hinder för oss. Och det blir vår lilla vägkarta. Hela det här samhällsperspektivet delar upp sig i två stora teoretiska grenar. Å ena sidan har vi det som kallas konsensusperspektivet, och å andra sidan konfliktperspektivet. Så låt oss börja med att titta närmare på den första. Okej, så vi sätter på oss vår första lins. Genom den här linsen ser vi samhället som en ganska väloljad maskin. En plats där de flesta är överens om spelreglerna och där alla delar jobbar tillsammans för ett gemensamt mål. Det här är konsensusperspektivet. Tänk dig samhället som en kropp. Familjen, skolan, arbetslivet, alla är som olika organ med en specifik funktion för att hålla hela kroppen frisk och stabil. Det som håller ihop allt är att vi delar samma grundläggande värderingar och normer. Sociala problem som brott eller missbruk blir då som en sjukdom, något som stör balansen i systemet, en avvikelse. Och här kommer vi till en riktigt intressant idé från sociologen Robert Merton. Hans begrepp anomi. Han menade att ett stort problem uppstår när samhället matar oss med idén om att alla ska sträva efter samma mål, typ rikedom och framgång, men samtidigt inte ger alla samma ärlig chans att faktiskt nå dit. Det här glappet mellan målen vi förväntas ha och medlen vi faktiskt har tillgång till, det skapar en enorm press och frustration hos människor. Så, hur hanterar folk den här pressen? Merton pickade ut 5 olika strategier. De allra flesta av oss väljer konformitet. Vi accepterar både målen och de godkända sätten att nå dem, och vi kämpar på. Vissa väljer innovation. De vill fortfarande ha framgång, men de använder otillåtna medel. Tänk ekonomisk brottslighet till exempel. Sen har vi ritualism. Man har gett upp drömmen om målen, men man fortsätter ändå att gå till jobbet varje dag och följa reglerna. Och så har vi retreatism. Man förkastar båda målen och medlen. Man drar sig helt enkelt undan. Och kanske är det här vi hittar vår 22-åring med tramadol. Slutligen finns rebellion. Man förkastar hela systemet och vill ersätta det med något helt nytt. Okej, dags att byta lins helt och hållet. Vi tar av oss harmoniglasögonen och sätter på oss ett par som ser en värld av ständig kamp och konkurrens. Välkommen till konfliktperspektivet. Så, glöm nu bilden av samhället som en harmonisk kropp. Det här perspektivet, som har sina rötter hos tänkare som Karl Marx, ser istället samhället som en arena. En arena där olika grupper, baserade på klass, kön, etnicitet, hela tiden kämpar mot varandra om makt, status och pengar. Här är fattigdom och arbetslöshet inte en sjukdom i systemet. De är inbyggda och nödvändiga funktioner i ett system som bygger på ojämlikhet. Marx fokuserade ju nästan helt på den ekonomiska kampen. Men tänk om kampen är mer komplex än så.
Tänk om det finns andra saker att slåss om än bara pengar. Saker som är minst lika viktiga för din position i samhället. En sociolog som verkligen utvecklade den här tanken var Pierre Bourdieu. Och Bourdieu ger oss en helt fantastisk verktygslåda här. Han menade att kampen handlar om olika sorters kapital. Först har vi såklart det ekonomiska kapitalet, alltså pengar, aktier, fastigheter. Det är det uppenbara. Men sen blir det riktigt spännande. Han pratar om kulturellt kapital. Din utbildning, din kunskap, ditt språk, din förmåga att föra dig i fina rum. Sen har vi socialt kapital, vilket är värdet av ditt nätverk, vilka du känner. Och slutligen symboliskt kapital, din prestige och ditt anseende, som en fin examen eller en viktig titel. Ojämlikhet enligt Bourdieu handlar om den oerhört ojämna fördelningen av alla de här kapitalformerna. Okej, så varför spelar det här någon roll? Varför är det så viktigt att kunna zooma ut och använda de här olika linserna för att se på samhället? Vad har det för betydelse i praktiken? Det här citatet från boken Levande socialt arbete sätter verkligen fingret på en väldigt stark trend i vår tid. Vi har blivit otroligt bra på att förklara sociala problem med psykologi eller till och med biologi. Vi letar efter felet hos individen snarare än att kritiskt granska det system som individen faktiskt lever i. Och det är precis därför samhällsperspektivet är en så viktig motkraft. Det tvingar oss att lyfta blicken. Det hjälper oss att se hur stora strukturer som arbetslöshet och diskriminering skapar lidande för enskilda människor. Det hjälper oss att flytta fokus från att skylla på individen till att faktiskt analysera och ifrågasätta systemet. Det visar oss att problem som fattigdom och missbruk sällan är ett resultat av ett fritt och isolerat personligt val. Och det summerar egentligen allting perfekt. Den verkliga kunskapen, inte minst för de som jobbar med socialt arbete, ligger i att kunna göra båda sakerna samtidigt. Att se och förstå hur de stora samhällsstrukturerna ständigt formar och påverkar varje enskild människas liv. Att kunna se både människan i samhället, men också att se samhället i människan.